gotta chuck him up. Push, ich hab mal push damit. Please, please, please. Du löst mich schon, ja, mit drei Waffen. Komm mal, ich bin da. Ah, wird doch mal. Nein, los. Algo Danstra! Algo Danstra, hey! We are losing objective. Oh yeah, that. Oh jävlar vad sprängde folk alltså. Ja, jag tog hela jävla gänget alltså. De stod inne vid flaggan. Jag ska se. Jag kommer in där. Där var det fyra stycken. Jag vill inte få liva upp här nu. We have secured the sector. The wounds! I can fix them! Oh, jag fick han, vilket jävla långskott. Nej, så tog han mig bara på. Oh, långskott igen. I'm looking right at an enemy soldier. Enemy soldier, sight. Åh helvete vad folk är där borta. Watch out, a soldier. Oj, oj, oj. Fy fan. Många var det där alltså. Jag fick ju hur många som helst. Ja, där bak ja. Ja, jag fick bara fem. Jag hade tagit bort allihopa redan. Kolla, vad har vi? 19-0. Watch out, a soldier! Careful, enemy soldier! Look sharp! Nu kommer oss snälla, håll i nu. Kan jag ta flyg eller något? Jo. Åh, helvete. Jag undrar hur många det där var. Careful, enemy soldier. See one of their soldiers. Look sharp! That soldier's one of theirs.
einer ihrer Soldaten. Soldat da drüben. Seht ihr? Das ist einer ihrer Soldaten! Vorsicht! Das ist einer ihrer Soldaten! Ich hab' das nie gelaufen.